Välkommen till min lilla kanal på YouTube. Idag så filmar jag faktiskt ett kort litet, inte ett kort klipp, 10 minuter, 11 minuter. Fast här är ett klipp på när jag spelade Roblox. Och Isak var med, så jag tänker visa. Hej, jag välkommen till en video. Jag filmar på en telefon här som du kan se. Och här spelar jag faktiskt Roblox. Men Nisse, kan du stänga av ljudet så man kan höra på den här? Ni ser det här uppe, där är Alex Pro2K3Cool. Det är faktiskt mitt konto på telefonen. Det här är en annan vit telefon som jag filmar på. Och jag har ingen Roblox på den. Men jag har inga telefon. Så jag tänkte väl spela. Ducks. It's raining ducks. Spela. Vi går och ser vad som är populärt. Så och det är ganska populärt, men vi ska se, finns det något annat? Oh, man kan rita, fast det är nog lite buggigt, det är ju nytt. Vänta, var det där? Nej. Jag ville faktiskt spela ett spel som hette typ att man skulle bli kraschad av typ en vägg. Jag har sett den här på, men jag såg den också på en skol-iPad som jag använde i skolan. Ja. Och här är den. Om ni vill spela det här, det är Be Crushed by a Speeding Wall. Det är spelet. Vi går in i spelet. Så ni spelar, jag får inte. Där är spelet. Vi är inne. Okej. Okay. Så här ser jag ut. Jag ser ut som ett monster. Jag vill egentligen inte se ut så här, men det vart så här och vi kan inte ändra det just nu. Så vi är redan inne i spelet. Ja, vi får väl ha så här. Oh, titta. Vi kan gå runt här. Okej, bra. Jag undrar vad det här ens är. Oh, där är väggen! Och så den här kan, den här batteri på den här telefonen kan för det stå slut, så om ni inte hinner titta på hela videon på telefonen så är det okej. Det är för att den har låg batteri. Och man ska gå in i dörren när den kommer. Och den är typ fullladdad när den startar. När den har kommit till andra sidan, då kommer den tillbaka. Den har verkligen ganska kort batteri. Får man dör då? Han är arg nu! Jag dog. Han kan bli jättearg. Jag tror vi spelar en annan. Det var inte så roligt, så... Men vi spelar en annat. Vad kan vara något roligt spel? Det finns massor av spel, men man står dem är för det ser inte så roliga. Nej. Man kan köra The Beast. Ja, The Beast. Åh, titta här! Escape the Tablet! Åh, rim från... rim från... Tandläkaren? Nej, rim från en... Nej, från en iPad. Jag tror det var ett scam game och jag vill inte visa er. Det kanske är någon free Robux där som är fake och då kan ni kan se det och då kommer här inte vara något bra. Så vi kommer bara se, finns det något roligt spel? Ja, Alexander, du är redan inne i ett spel som ser ut så för mig. Är du redan inne i ett spel? Det här kan vara... Vi spelar Murder Mystery. Ja, Murder Mystery. Nej, jag kan, där går det inte. Jag måste bara... Då säger du att jag spelar. Men då säger du inte att jag går till... Så den behöver jag i alla fall inte hålla den så mycket. Jag går tillbaka, ska tillbaka. Allt är ju baklänges, så... Därför så kan ni ju inte säga vad det står. Det är bra om det är någon Robux-scam, då kan man inte se vad det står. Hej, det är du! Här är du! Jag ser nu den med vita bilen, det är jag! Ja, där är Isak, ser ni? Hej, Isak! Ja, jag är jättesnygg.
Vi ska inte bli arg nu om vi dör, för då är det faktiskt lite tråkigt och så alla får se det på kamera. Så vi kommer inte bli jättearga på kamera om vi tittar. Vi kommer bara säga såhär, jag dog. Vi kommer i alla fall inte öppna chatten, för det kan vara några några bots som försöker skamma oss i free Robux. Så vi ska inte göra något. Går in här? Vi ska inte öppna chatten. Vi ska i alla fall inte visa chatten. Så vi går bara in hit. Okej, jag ska väl visa ett hemligt rum så jag vet att det är typ åt här uppe. Man behöver bara försöka komma in. Åh! Jag kom in. Åh! Isak, vi är här inne! Vi sitter fast. Nej, vi kan komma tillbaka. Jag kan vänta. Vi kan bara komma ut så här. Det är lite svårt. Oj! Oj, vad hände? Vänta! Oj, jag är van. Jag är sheriffen. Är du sheriffen? Du måste se till så att mördaren blir död så att ingen... Hej, Andu! Ja? Jag vill inte att någon ska jaga mig, jag sticker. Men då är du på riktigt sheriffen? Ja. Vänta, han har en pistol också. Ja, alla har. Som är du. Nej, jag har en kniv. Alla har du pistol på Ja, det har ju alla. Då har vi dödat du själv. Ja, jag har råkat skjuta mig själv. Du råkar skjuta med någon och då så... Om man skjuter fel person. Nu är det bara 5 minuter kvar. Men nu är jag klar! Och jag hörde något. Jag sa det. En pistol där och en svärd på ryggen. Spelar du? Ska jag säga, ni tittar faktiskt på vad jag visar. Jag visar det här på det som jag filmar den här videon med. Jag filmar på min Samsung. Och då så har jag filmat på Samsungen med den här när jag spelade. Så. Då så ser jag kan faktiskt se här. Jag kan se Samsungen hur den ser ut. Om ni vill ha typ en liten video om hur min Samsung ser ut. Typ min Samsung-platta som jag filmar med. Om ni vill se hur den ser ut så kan jag filma på antingen den här, den svarta eller min vanliga. Jag kommer ihåg att min vanliga har väl en slow motion-kamera. Ni kan titta på slow motion videos om ni går in på min kanal, där kan ni se dem jag lägger ut dem. Är du slow motion? Ja, jag har slow motion kamera på min vanliga. Oh, jag måste prutta. Är det okej om jag pruttar på video? Ska vi spela med någon? Är du okej? Det är okej! Jag kommer för att spela med någon. Nej, jag kan inte. Vänta, jag tror jag kommer. Jag kommer aldrig sex prutta, tror jag. Som jag pruttar, då kan jag inte bli. Vilket spel. Vilket spel. Jag ska pizza. Så ni kan se här, det här är gjort av Lego. Det där har de stulit från Minecraft. Och det ser ut som en skam. Det ser ut som att det är fake. Nu är det bara 3 minuter kvar. Eller så är det bara 2 minuter kvar. Det börjar snart bli 9 minuter. Ska vi spela? Sen kommer den här ta slut den här videon. Vänta, jag måste tänka en liten stund. Jag vet att jag har spelat bra spel förut. Jag måste bara tänka på. Men det har glömt bort vilket spel jag ska spela nu. Då får vi se. Jag kan inte spela, det är så dumt. Jag vill ha en dator så jag kan spela det här. Jag har en dator. Det är en laptop, den är jättegammal. Okej, nu är det typ bara 1 minut kvar. Snart blir det 10 minuter. Och den här är bara 11 minuter. En hiss. Ja! Visst, vi tar den. Här måste jag väl sluta videon på...
den här telefonen. För jag upptäckte att den hade bara 10%. Hoppas inte att den här musiken är copyrightad, för då kommer en video bli deletad och det är inte möjligt. Det är omöjligt! Hey. Vänta, du är vid mig. Du är här någonstans. Du är vid en pumpa, Isak. Jag är vid en pumpa. Men jag gick in i hinden. Jag är också i hinden. Jag är på en pumpa. Jag ser dig! Hey. Okej, nu är det typ bara en... Nu är det typ 30 sekunder kvar. Något 30 sekunder kvar. Vänta, vad är det här? Nu börjar den här ta slut. Och då kommer de sista grejerna jag behöver säga. Det ska jag säga sen. Den här kanske tar slut på batterin, men vi kan se igenom hela allting. Jag klättrar upp här istället. Man kan inte ens komma upp i trädet. Jag kommer gömma mig i trädet i alla fall. Okej, jag har gått till rummet där. Nu borde den sluta alldeles strax. Jag kan inte komma upp. Jag filmar för 10 minuter. Nej, Nobby! Vi är supersnabba! Okej, då är det väl... Kan du? Ja. Då så tar det lite mer stund. Vänta. Jag tror inte att vi ska gå på vattnet. Det kanske blir fel då. Vänta, det är det här! Jag kan inte fuska mig tillbaks! Jag kan gå upp! Alltså, jag kan gå upp! Hur går man ens upp? Man bara klättrade upp på en del. Okej. Okay. Alltså jag har bara 10%. Okej, här har jag på hur det står. Tyvärr vill hoppa på den här telefonen, men jag måste sluta videon. Den börjar ta slut på batteri, så vi kommer se oss i nästa video om att spela Roblox. Så vi ses då. Hej då. Salut! Gillade den om, så likar ni videon. Och Nina! Och prenumerera! Ring i klockan. Det ser ut som YouTube. Men glöm inte att göra det. Så ses vi sen. Och jag hoppas att er telefon håller inte på att ta slut på batteri. Så då ses vi sen. Glöm inte att likea videon. Prenumerera. Ring i klockan. Då ses vi snart. Hejdå!